Hej kompisar! Hej hej! Jag och Olivia ska levla lite. Olivia ska visa mig sina favoritbanor. Hittade jag precis på till henne. Så hon visste inte om detta, så hon är inte förberedd. Nej. Och under tiden så ska vi spela typ, eller vad man ska säga, ett kortspel. Som jag har fått jättemycket reklam för på TikTok. Eller alltså det är typ som ett spel, men det är så här frågor man kan fråga varandra bara. För att lära känna varandra bättre. Eller alltså, även om man lär, va? Även om man känner varandra så. Så kan det vara kul, tänker jag. Så jag har massa olika frågor. Och vissa är så här, frågor att ställa till din partner, frågor att ställa till din bästa vän, frågor att ställa till din syster, frågor att ställa till, alltså så här. Men jag tänker, jag väljer bara de som typ passar. Mm. Okej? Okay? Ja. Vart ska vi? Var är det alltid roligt att göra tävlingen, Olivia? Morland. Morland, okej. Okay. Vi går till Morland. Vad fin, Bella. Ja. Gullig. Alltså, Melody är väl 13 redan. Och jag sa precis det till Olivia att jag har inte spelat. Nu är det ju fredag när vi spelar in där. Och jag har inte spelat sedan i onsdags. Så jag glömde helt bort att logga in på Starstable igår. För vi var så vilda i WoW. Det kom inte ny grej dit. Ja, vi har varit väldigt vilda med pirater och plunder. Men det har varit kul. Var börjar vi då? Vilken tävling tar vi först? Tan. Okej, då kan jag börja med frågorna. Okej, Olivia. Den här första frågan, det är bara kul för att det var... om du och jag inte var... Vi får säga vänner, men det står i ett förhållande. Men vi säger vänner. Vilken pick-up line skulle du använda på mig? alltså, jag brukar ju... Jag brukar komma fram till dig och säga tjena kexet, står det här och smular. Det är inte en bra pick-up line till någon med psoriasis, just saying. Nej. Jag vet inte, alltså jag är så fruktansvärt dålig på pick-up lines. Ja men samma här. Jag kan bara tänka på en, men den skulle inte använda tre, utan det är bara för att den är rolig. Och det är tjenare pudding, står det här och dallrar. Men det känns kanske inte så, alltså jag vet inte. Tar vi Sofias tävling sen? Mm. Man gör dem tråkiga först och sen så tar man dem roliga. Ja, men jag kan inte heller några bra pick-up lines. Okej, ska vi ta nästa fråga? Mm. Vad skulle du göra om du skulle skämma bort mig en hel dag? Jag tänkte helt fel. Jag tänkte skämma ut dig. Och jag bara, du bara, det gör du så bra själv. Nej men snälla, alltså jag är totalt immun mot när folk försöker skämma ut. Jag har tränat så många år med Magnus. Jag hade nog sett till att du inte behövde laga mat. Jag hade köpt hem rosa monster och sagt vi behöver inte lämna huset idag. Oh. Och så hade jag köpt men typ lite så här nice frukost. Alltså jag tänker någon, jag vet att färska frallor brukar ändå funka för dig. Ja. Det är gott även om det är det första jag äter på morgonen. Ja, så några färska frallor. Och sen så hade du fått en liten, eller en godispåse med allt godis du tycker om. Och så hade jag löst så vi käkade pizza så du slapp laga mat. Ja, men bara ha typ egentligen så som vi brukar göra varje dag. Ja. Men det låter väldigt mysigt så här när du förklarar det. Men bara så här, en mysig dag. Och jag vet inte, hjälpa dig att köra rita om du vill köra rita. Och, ja. Jag trodde du skulle säga hjälpa mig att köra bil som en privat chaufför. Ja, så du får vara en passenger princess. Ja, alltså jag försöker ju i Magnus bil. Men han skräpar ju ner så mycket så att jag känner mig inte som en princess. Utan mer som typ Askungen. Jag städar den. Vi är så olika med våra bilar. Alltså jag håller min ren och han håller inte sin så ren. Det är det värsta när han har haft min bil. Och så ligger det burkar och grejer. Och jag bara, jag har en påse där vi lägger burkar. Nej, men nej. Nej.
Och så äter han upp mina tuggummin. Men jag älskar honom ändå. Men han skräpar ner min bil och äter mina tuggummin. Om jag skulle skämma bort dig en hel dag, så skulle vi, ja men vi börjar nog med frallor, eller bullar som du kallar det. Du hade fått kalla det bullar hela dagen. Wow. Hon menar egentligen frallor. Och sen, ja men vi hade liksom köpt frallor från ett bageri. Och sen, ja men lite ost och någon god marmelad kanske, eller någon sylt. Men en mysig frukost liksom, som du får äta framför datorn. För jag vet att du behöver... men så här, vakna till i lugn och ro. Medan du äter dina frallor. Och sen så hade vi... Jag vet inte var jag skulle få de här frallorna ifrån. För att jag bor ju ganska långt ifrån närmaste bageri. Så jag tänker att jag kanske får baka dem själv. För att de ska vara färdigbakta när du vaknar på morgonen. Men sen hade vi åkt till typ Ica eller någonting. Något liknande. Och så är det bara, här Olivia, välj snacks. Och så hade vi köpt snacks och dricka. Och så hade vi köpt med oss mat på vägen hem. Och så hade vi stannat på Donken. Och så hade du fått dina chili cheese. Och din cheeseburgare utan saltgurka. Och din vitlöksdipp. Och din Cola Zero. Och så hade du fått så här, äta på det under tiden vi åkte hem. Och sen så äter vi mat lite senare på dagen. Och då tänker jag att vi så här, hyr någon film via, vad heter det, SF Anytime. Och kollar på medan vi äter. Och sen så hittar vi något spel vi kan spela tillsammans. Typ ett nytt spel. Och så äter vi snacksen som du valde till dess. Alltså under tiden som vi spelar vårt nya spel. Ja men typ något sånt tror jag. Typ som våra val ändå. Ja. Vi är duktiga på att skämma bort varandra. Ja. Eller jag blir faktiskt mest bortskämd. Nej. Du städar min diskbänk ibland. Och det är typ mer värt än allt. Alla frallor och allt snacks i världen. Alltså den där diskbänken är min nemesis. Jag städar den och sen är den skit igen. Jag fattar inte. Vad älskar jag som de flesta inte tycker om? Mandelkubb. Ja men alltså det är så gott. Ja alltså jag tycker det. Men men jag vet att många, alltså många inte gillar. De har bara inte förstått. Och samma med typ mandelmassa och sånt där. Alltså så också, jag tycker det är gott. Hej. Jag får väl säga på dig, samma på dig då. Kanske, jag vet inte. Jag kommer inte på något annat så här som du gillar som... Jag vet inte. Som de flesta inte tycker om. Du har ju inget så här specifikt typ att du älskar levergryta eller något sånt. Nej. Jag kan ju säga saker som du tycker om som jag inte gillar. Men det är inte någonting som de flesta inte gillar. Jag kommer inte på någonting. Oj. Nej. Nej, det var... Hallå, min häst tvärnitar. Vad ogillar jag som de flesta människor älskar? Oj. Jag kom på en sak. Vi får inte hjälpa dig. Vart ska vi? Fortpinta. Fortpinta, okej. Alltså, du gillar ju inte Frozen. Nej, det gör jag inte. Alltså filmen Frozen. Ja. Och den är det många som älskar. Jag var helt 100% säker på att du skulle säga tacos. Ja. Men vi behöver inte prata om ditt taco-hat. Tänker jag. Okej. Okay. Nej men alltså, du kan ju äta det. Du har ju sagt att du tycker det är helt okej när du får göra det på... Ja, ja alltså det är Tex-Mex-kryddan jag tycker är så fruktansvärt tråkig. Så om någon gör tacos hemma och bjuder på den så här traditionella försvenskade tacos, jag bara, tack. Typ så här. Alltså jag vill inte vara otacksam, men jag tycker att det är så tråkigt. För mig är det typ samma sak som att äta en bit kartong. Alltså jag menar inte att det smakar kartong, men det är liksom samma känsla. Så här, jag tycker inte att det smakar någonting, alltså det är bara tråkigt. Nu försöker komma på någonting som du inte gillar. Alltså jag kan ju säga saltlakris eller lakris eller så, men det vet jag att det är många som ogillar. Så det känns ju inte riktigt... nej, jag vet inte. Jag kommer inte på någonting. Vad sa du? Nej, jag bara skrattar.
Jag bara skrattar, för jag bara, det är rätt mycket jag inte tycker om. Ja, men som de flesta tycker om. Det är så att det vill vara typ... Fast det är så här, du äter bacon ibland. Alltså, ja. Så. Prinskorv då, kanske? Ja, det har jag svårt för. Ja, men det känns som att de flesta som äter kött så vill ha prinskorv till jul, eller så i alla fall. Nej, jag tycker... Men du varje gång bara, nej, vill jag också ha... Och så tyckte jag... Den prinskorven ni hade köpt till jul, den var helt okej. Men jag tycker prinskorv är så vattnig. Och den är så... onajs. Och alltså, då är det fel tillagad. Ja, men det är det jag har känt hela uppväxten. Att oh, prins Carl bara är vattnig och äcklig, rent ut sagt. Och då har jag så här, nej, men då tänker jag inte äta det. Så smakar det ju prins Carl för första gången på jättemånga år nu i julas när ni hade den där prins Carl. Mm. Och då, den var helt okej, men det är någonting med prinskorv som jag inte riktigt... Men det är ju så, vissa grejer gillar man bara inte. Nej. Det är som jag och svamp. Det går inte. Vilka... Åh, vad ska vi säga här? Vad hade du för typ förutfattade meningar om mig som visade sig vara falska? Oj. Don't be shy. Det ska vara totalt ärligt här. Jag vet att jag blev chockad första gången jag hoppade in på TS. Det här var tiden när jag använde TS och första gången jag skulle vara med på event. Och alla svor som några sjömän. Och jag bara, det här har jag aldrig hört, för jag hade ju bara hört, alltså lite typ YouTube, den YouTube-vänliga varianten, eller vad man ska säga. Var det specifikt av mig? Ja, men det var lite, jag vet att jag blev väldigt chockad för dig, för jag hade ju sett några av dina videos, bara för att du gjorde väldigt mycket videos med just Sneaky Dragons. Mm. Och jag ville liksom veta mer om Sneaky Dragons innan jag sökte in, för jag kände att, ja, men kommer det här vara någonting som passar mig? Och då var det så himla, vad ska man säga, YouTube-vänligt. Och sen så bara, oj. Alltså jag skulle säga att jag tycker inte att jag svär så jättemycket i vardags. Det beror lite på. Däremot så kommer det oftast fram om jag spelar om det blir arg. Ja. Som nu, alltså med Plunderstorm-grejen. För det är ju liksom lite PvP-grejigt. Och när det kommer någon och dödar en, alltså då rabblas det. Ja. Men det var ju som du sa ju något så sjukt för ett tag sedan när vi spelade. Och jag bara, oj Olivia. Oh. Men jag kommer inte ihåg vad det var. Det var så, alltså det var så kul. Vi behöver hitta det igen. Var ska vi? Steve's. Så din förutfattade mening om mig var att jag inte svor. Och så gjorde jag det. Ja. Ja. Alltså jag försöker komma på om jag hade någon om dig. Men jag vet inte. Jag tycker det blir lite svårt också när kanske man har träffats över internet först. Ja. Måste jag säga. Ja. Jag brukar alltid få höra annars att alla trodde att jag var dryg och elak. Nej. Det är ett kroniskt resting bitch face. Det är inte med flit. Det är mitt ansikte. Och jag får inte göra så för Olivia. Hon blir jättearg på mig. Nej. Nej, för det är liksom så här, men då har man ju sett personen i verkligheten. Och sen bara, jag tyckte du såg jättedryg ut. Sen när jag pratade med dig var det jättesnäll. Och jag bara, tack, antar jag. Jag vet inte. Jag vet inte. Du hade en förutfattad mening angående mitt SSO-namn. Ja, men... Men ska vi göra Steve's eller är det dit du? Ja, ja. Steve. Men det var ju liksom lite halvt på skämt. Det var ju inte riktigt så här. Alltså. Nej.
Jag kan inte ta upp det utan att outa någon annan. Nej. Oj, det var sista där. Alltså jag har blandade videor här, det är så mycket så jag måste hitta nästa, för jag har sparat så här hur många som helst, så min algoritm är helt förstörd nu, så ni får ju bara upp sånt där. Ja. Här, Olivia. 5 frågor att ställa till din soulmate. Oj, Jesus. Men som Kenny sa, hon rekommenderade ju inte soulmate-programmet, eller själsfränder-programmet, men det var, ja. Det är lite av ett internt skämt. Vi får se om vi läser alla 5, det kanske är jätteopassande. Är du redo? Ja. Vad är en sak, eller vad med, det blir så svårt om man ska översätta till svenska. Nämn en sak med vår relation som gör dig som lyckligast. Eller vad i vår relation gör dig lyckligast, om vi bara nämner en sak. Och vi har alltså inte ett kärleksförhållande. Jag vet att det har diskuterats, men vi har inte det. Nej. Vi är vänner. Ja. Fast Magnus sa i och för sig igår att han sa att det var som att han har 2 fruar, för att vi tjatar på dem samma sak. Det handlade dock om att vi tyckte att han skulle ta lite semester och ta det lite lugnt ett tag. Ja. Och sen så hade han väl fått gå med på det, bara för att vi var 2 stycken som tjatade på honom från 2 håll. Men ja, men vi har inget förhållande. Så relation, alltså vänskapsrelation. Så ja. Ja. Kommer du ihåg frågan efter att jag hade babblat? Ja. Jag skulle säga att det är... Jag uppskattar att det är så enkelt. Mm. Eller vad man ska säga. Det är inga konstigheter. Och vi måste inte göra massa saker för att umgås. Utan vi kan liksom umgås. Och vara ensamma genom... tillsammans typ. Ja. Det var något. Ja. Vart ska vi nu? Thai. Mm. Och jag uppskattar det jättemycket att det är så enkelt. Mm. Nej, men jag skulle säga samma sak. Du är typ som en... Nu kommer det verkligen låta som att vi har en kärleksrelation, men du är liksom som en förlängning på mig själv. Du är liksom en del av mig, och då blir det inte så här att... Men det blir liksom inte konstigt. Det blir bara det är bara smidigt. Ja. Och inte massa drama och, utan det är bara liksom enkelt, lugnt och enkelt. Om vi skulle starta en ny tradition, vad skulle du vilja att det skulle vara? Vi har ju våra små traditioner som jag kanske inte tänker på i traditioner, men om vi ska starta nu, vad hade du velat att det skulle vara? Jag knäckte min fot eller hur det är. Aj. Ja. Jag hade sagt att det hade varit gaminghelg. Gaminghelg? Ja. Vad gör vi på gaminghelgen då? Det vi gjorde när WoW släpptes. Ah, du menar vårt lilla privata LAN som vi hade både... Bara du och jag. När WoW släpptes. Det var ja, när ju... WoW släpptes. När Dragonflight släpptes. Ja. Men det var jättemysigt. När vi var obevakade och bara köpte skräp och åt. Och spelade WoW och levde på toast en hel helg. Är det det du menar? Ja. Det var fantastiskt. Älskar. 10 av 10. Rekommenderar alla. Nej, men det är jättemysigt. Vi borde ha en sån typ en gång i månaden. Magnus kan väl också få vara med då? Om man... Ja. Det hade varit jättemysigt. Vi har ju sådana helger typ ibland, men ofta så har vi så mycket annat som behöver göras också utöver liksom att spela. Mm. Ja, men liksom en helg avsatt bara för... Mysigt. För gaming liksom. Min nya tradition skulle vara att vi hade en bestämd dag i månaden. Ja, men till exempel den... Men jag fick inte 17:e. Eller alltså vad som helst, det spelar ingen roll vilket datum. Men vi hade ett bestämt datum varje månad. Där vi tar ett nytt... Vart ska vi? Vi ska lämna in pant. För det är faktiskt en tävling också. Ja. Men ett bestämt datum varje månad där vi testar ett nytt spel tillsammans. Och spelar det tillsammans. Det kan vara ett gratis spel eller alltså så här, vad som helst. Men bara att vi har en dag där vi bara... Okej, vi måste ju göra annat. Vi måste ju såklart ta hand om djur och liknande. Men alltså, ja. Där vi bara spelar det spelet. Oj. Jag trodde du hade, ja precis, tänkte precis säga att jag trodde du hade gått i pension. Hörde du, du stod också. Nej, du har inte. Vi är alla hia hia. Var ska vi? Ja, Marley. Här. Vad är en kunskap, eller vad, det står en lesson liksom, men någonting du har
lärt dig från din och min relation eller vår vänskap tillsammans? En ny... Va? Ja. Förstod du frågan? Det blev jättesvårt att översätta det. Någonting du har lärt oss av ditt och mitt förhållande. Som jag säger att vi inte har, men du fattar vad jag menar. Nej, men att kunna visa sig svag, helt ärligt. Mm. Inte bara ha en stark front. Ja. Får jag säga samma som dig, för jag håller med. Ja, det är klart du får säga samma. Då sa bra, jag säger samma. Oj, det här blir så här. Alltså det kan ju bli jättedeep och personligt, så du får bara säga pass om du inte vill svara. Uh-huh. Vad är det mest? Jag kan inte svenska. Eller jag kan inte svenska från engelska. Vänta, nej. Hallå, jag vill levela upp. Vad är det mest stöttande som jag har gjort för dig som du aldrig kommer glömma? Mm, alltså det var helt ärligt den perioden där jag slutade spela Star Stable och du inte gav upp på mig. Menar du att jag inte skulle vara din vän om du inte spelade Star Stable med mig? Nej, eller men nej, men det var ju en period där jag mådde jättedåligt. Där jag isolerade mig väldigt, väldigt mycket. Ja, du försökte i alla fall. Och du bara, hallå, vad gör du? Skärp dig. Supportive! Nej, men alltså jag tror jag behövde bara höra det att du liksom bara... Ge dig, skärp dig. Vad håller du på med liksom? Det låter ju kanske inte så jättebra. Nej, men alltså du sa ju inte så, men det var liksom... Jag skulle kunna. Du försökte slingra dig iväg och jag tog lassot och så skrev jag kom tillbaks. Det var typ så det gick till. Ja, och det var liksom, det var ingenting som hade hänt egentligen, utan det var, jag mådde så dåligt och tänkte att ingen ville vara min vän, så jag bara så här försvann i mig själv, eller vad man ska säga. Mm. Och det är jag glad för att du inte bara så här, nope, this is too much work. Nej. För min del så har det nog varit både när vi fick åka med vår hund till djursjukhuset och med vår katt nu förra hösten. Mm. Att du liksom fixade allting hemma och tog hand om ja, men hästarna och allting så att du kunde... Ska vi till galoppbanan förresten? Ja. Ah, jag bara sprang dit. Att du bara tog hand om allt så vi kunde åka liksom. Mm. Om du skulle få en önskan för våran framtid tillsammans. Alltså jag tror att det här handlar om en partner. Men alltså vi, jag hoppas ju att vi har en framtid tillsammans också. Vad skulle det vara då? Det är att jag kan bygga ett litet hus och ha på baksidan. Eller på en av era hagar som vi är grannar. Ja, men alltså jag säger samma sak. Det är typ drömmen. Ja. För att Magnus bara, nej, vi kan göra en solcellspark där. Och jag bara, eller så kan vi ha ett Olivia-hägn. Ett Olivia-hägn? Ja, men jag tänker vi bygger ett litet så här hus åt dig där du kan bo. Och så hägnar vi in det så du aldrig kan fly från mig. Ah, och så får du vara där inne. Jag kan komma och kasta över chili cheese över staketet. Wow. Som att du inte skulle bli glad. Nej, eller jo. Nej, det hade varit så himla mysigt. Vill vi ta sista runda med frågan? Vi sa att vi inte skulle spela in så länge för att vi har... vi har planer. Vi har planer. Jag ska åka till soptippen. Okej, jag försökte bara få det att låta lite mer intressant än det faktiskt var. Så jag måste plocka in allt i min bil. Nej. Oj. Vad är den första grejen som så här överraskade dig om mig, fast på ett bra sätt? Första grejen du kan komma på. Oj. Förutom att jag svor som en sjöbus är lika bra som du gjorde.
Ja. Ja. Helt ärligt, hur brutalt ärlig du är. Olivia, det där säger människor som är riktigt otrevliga mot andra. Jag är bara brutalt ärlig. Det säger att jag är otrevlig. Nej, men det är mer det här att du håller inte på så här. Och, alltså om någon säger, åh, är den här fin? Och så är det en groteskt ful klänning. Då är inte du så här, men den är fin. Utan du hade bara, alltså, nej. Utan, alltså, det är mer det jag uppskattar, att du är så ärlig som du är, för att då jag vet vart jag har dig hela tiden. Det är ingen så här shady business. För jag har haft för många vänner där jag har varit shady business, och det slutar inte bra. Alltså, jag skulle nog säga ditt lugn som du har ändå. Och jag vet att det kanske inte är så lugnt på insidan, men det är så här, alltså, om det händer någonting, särskilt om det är typ djup, ja, men hästar inblandade till exempel, att du kan hålla det lugnet ändå. Alltså, du har en väldigt så här lugn aura runt dig. Även om vi brukar säga att du är nipprig, så har du liksom en lugn aura. Och det är verkligen så här, för du hade ju, ja, men du hade pratat så mycket om hur du, eller så mycket, men vi hade pratat om hur du mådde och så. Sen när jag träffade dig för första gången så var du ändå så här lugn. Jag tror det, faktiskt. Vart ska vi nu? Vi ska åka till ridhuset. Okej. Kan vi levla tills Melody går upp i level 15? Ja, det kan vi göra. Jag tänkte ta den nya ridhustävlingen, för den tycker jag är jättekul. Jag är jättedålig på den. Jag har bara lyckats få 0 poäng några gånger. Flera gånger, va? Jag gillar ändå att det inte... Alltså, förstår du hur mycket XP man får? Ja, att man då hade jag varit arg. Det hade dock varit nice om man kunde få typ dubbelt så mycket XP. Alltså att man alltid fick 500, men att man fick typ det dubbla. Eller typ 700 kanske, om man red felfritt. Ja. Det är ändå bara en gång per dag. Men... jag ska läsa frågan innan. Någonting som jag har sagt som du inte kan glömma. Kommer du på... alltså, det är så svårt att komma på bara en grej. Ja, det är mycket du säger som jag inte kan glömma. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Nej, det gick så bra för oss. Oh, nej. Oj, nu hoppar vi hem. Hallå. Oj, vi river andra hinder som vi inte ens skulle hoppa över. Nej, men alltså, det går jättedåligt. Får du fel för dem då också, eller? Ja. Oj, jag trodde inte det gillade som man inte hoppar aktiva hindret. Men jag kanske red fel väg. Jag vet inte om man, vi ska se nu protokollet här. Oj. Oj. Nej, det var bara rivning av ett hinder. Det finns ju överskriden tidsgräns, vägran, rivning av ett hinder, hov i vattnet. Så jag fick rivning. För att jag rev först hindret jag skulle hoppa, och sen blev jag förvirrad och sprang och... Jag hoppade inte ens det andra hindret, jag sprang bara in i det. Så ja, det gick inte superbra, men jag är ändå nöjd med min insats. Duktig Melody. Ja, har du glömt frågan? Nej, jag har bara inte... Var ska vi? Vi ska till... ska vi inte göra tävlingarna i ridhuset? Nej. Okej, okay. Jag tycker inte de är jätteroliga. Jag har ledsna på dem just nu. De är så här, nej. Åh, oj, nu... Jag tog fel buss, vänta. Ja. Jag tog fel buss. Vi är fortfarande på samma fråga. Alltså, jag vet inte, det är så mycket, men jag vet inte, mitt smeknamn du har kommit på som vi inte kan säga. Det var ju inte ens jag, det var ju våran kompis. Ja, men du har ju twistat det. Ja. Alltså, jag tänkte säga den gången du svor så himla mycket, men jag kommer inte ens ihåg vad du sa, så det kan jag inte heller säga. Det var bara sinnessjukt roligt.
Men alltså du har sagt så mycket roliga grejer. Det är liksom inte så här något djupt och, alltså det är inte något sånt jag tänker på, utan det är liksom bara alla. Du vet när det blir lite fel. Ja, det blir fel ganska ofta. Som när du sa att du låg på smiskstenen. Det var till exempel väldigt kul. Ja. Helt utan kontext också. Ja. Vill du ta nästa? Ja. Finns det någonting du önskar att alla kunde förstå om mig? Jag vet inte om vi ska översätta det samman. Hur otroligt omtänksam du är. Nej. Och blev det jobbigt nu? Ja. Too bad. Jag hade önskat att, vänta, pollen, att alla visste hur mycket du har kämpat för att komma dit du är nu. Nej. Tillbaka kaka. Alltså det är så mycket som är så. Oj. Fem obekväma men hälsosamma frågor att fråga din partner, att ställa till din partner. Oj. Är du redo för detta? Jag tror det. Oj, vänta, jag råkade trycka på din video. Vad när det kommer till mig är svårast för dig att förstå om mig? Hänger du med? Alltså det är helt ärligt hur du bara kan vakna och vara pigg. Jag är fascinerad varje gång. Hur jag har ju legat på laddning. Ja, men alltså jag är så fascinerad över att det inte är något så här lite, att man inte är sluggish på morgonen, utan att det bara är ding och sen så är liksom motorn igång och man bara kör. Ja. Jag är fascinerad. För mig, det svåra att förstå om dig är varför du inte bara kan inse att människor tycker om dig och att du förtjänar det. Ja. Ja, men. Ja. Känner du att du kan lita på mig fullt ut? Varför eller varför inte? Ja, det kan jag. Nej, men jag säger samma sak. Jag har liksom ingen anledning till att inte lita på dig. Nej, nej, men samma här. Det är, ja. Alltså det är så mycket som handlar om liksom sånt vi inte kan prata om här. Åh nej. Ja, men det passar inte din och min relation heller. Vi gör inte sådana saker med varandra. Nej. Men här har vi olika sätt att visa kärlek på. Hur skiljer de sig åt? Svenska är mitt modersmål, jag lovar. Jag känner att jag får säga det lite för ofta för att det ska vara trovärdigt, men jag lovar att det är så. Ja, alltså vi visar ju på lite olika sätt. Fast ändå lite samma också. Mhm. Men jag tycker nog att vi båda är väldigt så här, vi gillar att ge saker som personen i fråga kommer uppskatta, eller vad man ska säga. Och vi gillar att göra saker för personen. För att den ska. Men sen tror jag att jag har lite mer så här. Jag tror jag är lite mer kramig än vad jag egentligen vill erkänna att jag är. Jag har aldrig varit en kramig person. Men jag brukar ge Olivia den stora julekramen.
Ja. Det är bara tradition vi kramas med. Alltså typ aldrig annars. Nej. Alltså, aldrig. Men det är ju likadant med Magnus. Jag menar, hur ofta ser du mig gå fram och ge Magnus en kram? Nej, det är ju mer att han kommer fram och så... Ja, så nu, som... nu ska vi vara snälla mot varandra typ. Ja, alltså jag är mer som, du vet, lazy när man lyfter upp henne och blir som en liten räka bara. Ja. Det är typ så jag känner mig när någon kommer och ger mig en kram. Alltså det är en sak om det är så här, ja, men på våra dragträffar, eller om det är, ja, men till exempel min moster som jag inte har träffat på länge, då har jag absolut inget problem att ge henne en kram. Men det är så här, jag ser liksom inte riktigt, jag ser inte riktigt varför man ska kramas hela tiden jämt med människor man ser dagligen. Det är så här, nej. Vart ska vi nu? Vejlersjö. Åh, jag gillar den här lämningsrundan ändå. vänta, jag kan inte alfabetet. Längst ner. Nej. Nästan längst ner. Ja. Någonting jag har gjort som rörde ditt hjärta i ett, på ett sätt du inte förväntade dig. Alltså vissa frågor blir bara jättekonstiga, så du får, alltså, du får säga pass. Men... Va? Vad sa du? Nej, jag är lite paff, så jag gör bara ljud utan att det kommer ut ord. Alltså jag vet inte. Alltså typ allt. Men det... allt. Nej, men det, typ alla små saker du gör för mig. Uppskattar jag jättemycket. Mm. Ja, men jag säger samma här. Det är liksom, ja, men små grejer bara i vardagen som är liksom så här, och man bara, ja. Och kände man hur det blev lite varmt där inne i stenmonumentet. I kylskåpet. Ja. vilken fras eller sak mellan oss, som vi har mellan oss, tycker du är våran grej? Har du något som du ser som våran grej liksom? Det är ju svårt att säga att det är våran grej, för det är flera som gör så, men just boobies. Ja. Ja. Det är så, jag skulle inte få för mig att kalla Magnus för det. Han var bubben. Alltså så. Men bubbis, nej, det är våran grej, det håller jag med om. Ni säger samma där. Har vi en sak som vi gör tillsammans som är våran grej? Jag säger våra Dunkin' Runs. Ja, våra Dunkin' Runs. Och jag säger lite på ett sätt, alltså onsdagsuppdateringen. Ja. Det är våran grej. Oh! Oj, men det fick en ryck. Ja, hon bara sprang om helt vind. Oj. Jo, nej, men jag säger också det. Vad är det mest överraskande du har lärt dig om mig under tiden vi har känt varandra? Sen vi lärde känna varandra, heter det kanske. Hur mycket du har varit igenom, eller vad man ska säga, hur tufft ditt liv har varit, men hur fin person du ändå är. Hörru du! Ja, men samma här. Nej! Jo! Jo, jag säger samma. Du tycker också att du är en väldigt fin person, Olivia. Jag ser vad du gör nu. Vadå? Du sitter och vrider på dig. Ja. Vi sitter alltså inte i samma rum. Förutom min spionkamera då, som jag har i Olivias lägenhet. Jaha. Har du mysigt i din pyjamas? Jag har faktiskt inte min pyjamas. den är skitig, så jag har de här byxorna du gav mig, som har de här typ Jessica Tor byxorna. Det är typ som en pyjamas. Ja.
Då ser jag en Promens t-shirt på mig. Nej men alltså, det är frågor som är opassande. Eller inte opassande, men vad fick dig att uppmärksamma mig? Eller alltså, vad fick dig att upptäcka mig av alla andra? Du hade kunnat välja som din bubbis. Varför just jag? Vart ska vi? Nu ska vi se här. Vi ska till Dandal. Va? Okej. Okay. Ja. Oj. Nej men alltså, helt, jag vet inte hur det blev, men det var mer så här att du var rolig, du var liksom snäll, du lyssnade och det liksom bara blev, det kändes rätt. Mm. Jag vet inte, det är jättesvårt att svara på. Ja men det är jättesvårt att säga varför man blev vän med en person. Ja, men det liksom bara kändes rätt. Och framförallt efter Halloweenfesten. Var det Skagen? Nej, inte Skagen. Var det curry- och kycklingsnittarna som hovade in dig? Nej, men det var liksom, jag vet inte, det bara kändes rätt. Ja. Och att jag kunde lita på dig, eller vad man ska säga. Mm. Nej, men jag säger samma sak. Särskilt när du vågade så här. Alltså, jag vet att du var så blyg i början. Och rädd. Ja. Ja. Men alltså jag menar när du gick med i klubben, för vi kände ju inte varann innan dess. Nej. Och vi pratade på TS. Och ja men alltså när jag började fatta typ att du har lika sjuk humor som jag har, och den kanske inte är så PK alla gånger. Nej. Och att vi lyssnade på så här, på samma musik eller så. För jag skulle säga att det är liksom inte sån musik som man bara, alltså jag tror att det finns en anledning att man gillar vissa låtar eller så här. Och jag bara den där, den tar vi. Den tar vi. Ja. Nej men jag gillar liksom hela paketet, eller vad man ska säga. Ja. För det kan vara så, alltså ibland när man bara har, ja men pratat med någon lite fort och man typ, ja men den här personen kanske ändå är ganska, ja men trevlig liksom. Och sen så kläcker den ur sig något jätterasistiskt och man bara fast nej. How about no. Jag glömde att ta nästa tävling. Gör vi alla tre tävlingar, eller? Mm. Okej. Okay. Nu ska hitta nästa fråga bara innan vi... Åh, min nästa snart är väl 15? Åh, oh, nice. Vad är en detalj från första gången vi träffades, vi får väl säga IRL då, som du kommer minnas för alltid? Jag tror det var när du... bara... Vi hittar ingen kycklingcurryröra, Olivia. Du måste smaka så det smakar rätt. Och jag bara... Mm. Ja, men jag tänker också på det. Alltså, det var så kul när du satt i köket. Och jag matade dig. Jag så här kryddade med en krydda. Och så, för jag har aldrig ätit sån. Alltså, kyckling och curryröra. Så jag hade ingen aning om det liksom var bra blandat eller någonting. Och så jag satt och matade den hela tiden. Och bara, du måste prova det här. Och hon bara, mm, det är gott. Och jag bara, du får inte bara säga att det är gott nu bara för att vara snäll. Och du bara, nej! Det var så roligt. Vänta, jag glömde hur vägen gick. Nej, så. Och att jag var så fascinerad över att du kunde sitta och fläta ditt hår själv. Jag bara, wow. Ja, men du satt och gjorde så här inbakad fläta på dig själv, typ. Ja, men jag hade det jätteofta förut. Jag har slutat helt med det. Men jag hade alltid inbakad fläta i håret. Mm. Det var jättepretty. Och jag var så här, hur är det? Jag är bara fläta. Nej. Alltså jag kan fläta på en häst. Men jag kan inte fläta på mig själv. Oj, det här är kanske lite djupt. Oj! Vilken del av mig visste du inte att du behövde förrän jag kom in i ditt liv? Oj! Mm. Alltså, jag vet inte, det kanske låter helt fel, men helt ärligt, en lite våra båda trasiga sidor, eller vad man ska säga.
de som inte, de man inte visar kanske för allt och alla. Mm. Men att man ändå kan ge stöd åt varandra i det. Mm. Alltså jag säger lite samma sak, men som våra skämt som vi kan dra om varandra och våra uppväxter och andra ja. Grejer som andra kanske skulle bara säger du, jättehemskt, och vi bara Men jag tror det, jag tror också är lite samma sak att vi hanterar saker lite, inte alltid lika, men just att vi kan skämta om, vad ska man säga, vi kanske skämtar om våra trauma för att typ bearbeta dem. Ja. Du är med. Jag är med. Finns det, eller vad är någonting om mig som fortfarande överraskar dig? Om det finns något? Så jag tror inte det. Eller alltså, jag vet inte. För det är så här, jag känner typ att jag känner dig, eller vad man ska säga. Så jag känner inte att jag har så mycket... Det är väl, och överraska är ju lite märkligt ord, men det är väl, ska jag säga någonting, är det hur stark du är och så. Nej men hör du! Fy. Ja. Jag tycker att du är, alltså jag blir fortfarande så här, och men överraskad över hur du vågar göra saker, fast jag vet att du tycker det är läskigt, obekvämt. Mm-hmm. Ja, jag var jättestolt över dig när du vågade gå på bio med dina boys, till exempel. Ja, just det. Trots att jag visste att du var så nervös. Men det blev jätte, alltså de är verkligen de här killarna i spelvärlden som man tror inte existerar. Ja. Som bara är, ja men som bara är liksom snälla, roliga, glada, inte toxic på något sätt, utan bara så här, och att du hittade dem och att du vågade gå på bio med dem. Ja. Men det är så kul att skämta om att det är dina boys, för att det är ju det, fast kanske inte på det sättet. Nej. Vänta, jag ska se. Ja. Dålig på orientering. Fem frågor att ställa till din bästa vän. Ska vi ta det som sista då? Jag tror min ska gå upp i level och sen behöver vi fixa med annat. Ja. Okej. Okay. Om du och jag bytte liv för en vecka, vad är det första du skulle göra som mig? Alltså om du var jag. Jag har inte ställt, alltså jag har inte skrivit reglerna här, så att du får bestämma med. Men alltså är det som Freaky Friday att vi bara byter kroppar men vi är samma person? Alltså, men jag vet inte, det står bara byter liv. Ja, men jag antar det. Vi säger att det är som Freaky Friday. Jag hade tyckt det var jätteobekvämt och jag vet inte, så var ju samma sak som Magnus. Alltså även om jag hade varit i din kropp så hade det inte känts rätt. Men du hade väl fått sova i din säng då, eller alltså gästrummet, ja. Men vi säger alltid att det är ditt rum. Men vad är det första du skulle göra? Vi byter liksom... Jag vet inte. Ja, men säg att vi behöver inte byta kropp då, vi byter liv bara. Alltså, så. Ja. Gud, alltså... Jag tycker väl jag liksom har ganska lika liv ändå. Ja. Men om du och jag, du ska liksom bo här som mig i en vecka. Du behöver inte... Magnus kan vara bortrest om vi ska göra det enkelt för dig. Men du ska vara jag här hemma en vecka. Gör det jag brukar göra. Vad är det första du ska göra? Om du teleporteras hit och nu är du jag. Fast du är ensam här. Djuren är hemma. Ja... Jag hade njutit av att dricka en monster utan att jag blev helt nipprig. Ja. Stackars bubbis. Ja. Jag har understa hyllan i kylen när filmer rosa monster. Oh. Det bara kom att ta ändå.
Så du skulle dricka en Monster om du var mig för en dag? Eller för en vecka var det, va? Ja. Så du skulle bara dricka Monster tills den var slut? Nej, sen hade alltså, jag hade väl inte bara druckit Monster. Jag hade väl, jag vet inte, gjort det du brukar göra, antar jag. Ladda upp videor utan att du behövde tänka på att det tog lång tid, kanske? Ja, det är med. Wow. Men det är så sjukt, för du bor ändå typ, alltså jag vill inte säga mitt i stan, men alltså ändå mer i stan. Och jag bor, just så att jag bor långt ute på landet, ute i skogen verkligen. Och att vi har fiber, men att, ja, så konstigt. Jag ramlade av min häst. Om jag vore du för en vecka, alltså du förstår inte hur mycket jag skulle duscha. Om jag kunde duscha tills varmvattnet inte tog slut. Och, för jag tänker att du och jag får byta kropp för det här, för att min psoriasis could not. Bilös. Och så skulle jag ta ner alla grejer jag inte når och gå runt och kolla vad du behöver städa. Så jag får komma och hälsa på dig fast du är jag i mitt hem, fast jag är du och du är jag. Men jag måste komma hit för att se hur världen ser ut och vad jag behöver städa som jag inte ser. Jättebra. Ja. Vad är det mest pinsamma du och jag har gjort tillsammans? Oj. Jag vet inte om vi har gjort något pinsamt. Det är inget jag känner så här, oj shit, det här måste jag gömma mig under täcket för. Utan det är mer så här, jag kan liksom inte komma på någonting. Jag kan bara tänka på en grej, men det var liksom, alltså det var inte pinsamt så, det var bara mer så typiskt oss. Det var ju det här, när vi skulle gå ner till stallet och Magnus var med. Oh, just det. Och två idioter går runt i foppatofflor. Och det var typ så här, vad var det? Det var ju höst i alla fall. Eller om det hade regnat vid någonting var. Det var inte foppatoffelväder. Och han tittar på dig först och skrattar. Och så kollar vi på varandra och båda går i foppatofflor. Så två idioter. Det var lite kul. Jag trodde du skulle säga den gången jag gick in i en gren. Och Magnus bara, du är ju som en seriefigur. Jag skrattade så där, jag fick luft. Jag bara tänkte på hur kul det var. Alltså pollen är Jag har ungefär 200 poäng kvar innan min S-grupp level. Så var ska vi nu? Vi ringer hem. Vi ringer hem. Oj. Nästa fråga är, om du fick leva om en dag från vår, alltså under hela vår vänskap, men det missat pat. Vilken dag skulle det bli? Eller förstår du liksom frågan om du fick? Men alltså varför får jag inte den panten? Ge mig den. Jag får ta den så. Okej. Så, det är lugnt nu. Vi ska till Sandfilgården och göra snakebite tävlingen. Jag får inte plocka upp panten. Nej. Nej, min häst vill inte lasta sig. Alltså det går bara dåligt nu. Kommer du på någon dag som du skulle vilja? Alltså alla dagar, helt ärligt. Jag har liksom ingen specifik dag som bara, åh, den här var bättre än typ alla andra. Men jag vet inte, typ alla dagar där vi är tillsammans. Ja, men när vi bara gör roliga grejer. Ja. Skulle jag säga också. Nej, jag har inte heller någon så här. Ja, men den här dagen var typ, jag får inte plocka blommor heller, vad sker? Ja, jag strutsar samma. Men alla dagar som liksom har varit bra och positiva, helt ärligt. Jag kommer inte på någon enda specifik så. Nej, det är mer samma här. Vad är det roligaste jag har gjort som någonsin, eller vad är det roligaste jag någonsin har gjort som fortfarande får dig att skratta när du tänker på det? Alltså, det är mycket, tänkte jag säga. Men typ alla gånger där vi är kanske lite för trötta för att vakna. Och det bara spårar och vi ligger typ på köksgolvet och skarvar. Och så kommer Magnus in och så bara, vad gör ni? Ja, alltså jag kommer inte heller på någon, så här, någon specifik grej du har gjort. Det var så, du bara är rolig, liksom. Varför får jag? Jag kan inte plocka. Det är som att jag har inaktiverat och trycka på E för att kunna plocka grejer.
Och det har jag inte gjort. Men kan du plocka om du klickar? Jag vet inte. Jag måste hitta något att klicka på. Jag försöker verkligen komma på någon så här en specifik, alltså ett specifikt tillfälle. Men nej, alltså jag kommer inte på bara en enda grej så där. Nej. Alltså det är så mycket dumma saker som vi gör tillsammans, men alltså allt är kanske inte så. Jag ska se om man kan få plocka. Ja, jag fick ta någon med klickar på den. Nu ska vi se. Finns det någonting du önskar att jag förstod bättre om dig? Nej. Nej, jag låter helt ledsen. Nej, nej, men alltså jag tycker du har väldigt bra förståelse. Sen kan du och Magnus absolut rita mig på morgonen precis när jag stiger till. Du vill att jag ska ha bättre förståelse för ditt morgonhumör? Nej, för det jag är ju bara arg som ett bi. Oh, Melody level 15 nu. Mm. Jag funderar på om det var att jag hade råkat trycka på någon, men nej. Så, jag tror att det var sista frågan. Har jag någonting som jag önskar att du förstår bättre? Men jag vet inte. Jag kommer inte på någonting. Faktiskt. Nej, men det är samma här. Och, alltså, det är så här, när ni retar mig på morgonen, ni gör ju det liksom. Ni gör ju inte det för att vara taskiga. Nej, det är bara så roligt. För att du är så... Ja, men du är så mild som person annars. Alltså du kan absolut bli arg om någon gör något. Alltså det är inte det, jag menar att du tar vad som helst eller så. Men du är liksom inte den som brusar upp i onödan. Så då är det väldigt kul att du är lite spicy på morgonen. Det är det som är roligt. Att du blir så... Ja, jag vet inte. Det är så kul. Men jag kommer inte på något som jag önskar att du förstår bättre om mig. Nej, jag tror inte det. Nej. Du är så snäll och förstående person. Hörde du? Ja. Men sådär, tack för att du svarade på... Det stod att det skulle vara obekväma frågor. Jag tyckte inte att de var så obekväma. Nej. Det skulle vara så här, ja, men om det skulle vara, vad hatar du mest med mig, Olivia? Inget. Någonting måste du ha som du gillar. Vi kommer inte härifrån förrän du säger en sak du ogillar med mig. Men om det inte finns någonting då? Eller får du ta på något? Jag vet inte. Det kan jag ju inte göra. Jag kan ju inte ljuga. Nej, men jag har inget jag inte tycker om det heller. Men ja. Det var inte så obekväma frågor, men jag tror att vi pratar om allting. Alltså vi öppnar med varandra, så jag tror kanske att det är därför. Men ja, tack för att du var med och svarade på de bekväma och obekväma frågorna. Tack för att jag fick vara med och svara på de bekväma och obekväma frågorna. Tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då. Adjö.